Välkommen tillbaka. Ni kanske har märkt, om ni är återkommande besökare av kanalen, har ni kanske märkt att det har ändrats. Bakgrunden har ändrats. Det är mycket mysigare nu, eller hur? Säg att det är mysigare för att det tog väldigt lång tid. Och vi är i ett annat rum. Ni får jättegärna kommentera och säga: Douglas, det ser helt fantastiskt ut. Eller: Douglas, change back. Man ser min finne betydligt mycket bättre nu. Så att ni har finnar att se fram emot. Idag ska vi spela Södertälje. Och det är ju, igen, jag vet inte varför jag säger vi ska spela Södertälje. Vi ska förstås göra GeoGuessr och vi kör platsen Södertälje. Den verkar ju otroligt lätt, men det är ju bara bra att det är lätt, för att det behöver jag. Jag behöver lätta saker. Sen hoppas jag då att det kommer gå så bra som det står att det kommer gå. Sen har vi då the scores här. Alla har 25 000 förstås. Men vi kör helt enkelt igång och vi ska göra en sån här challenge-länk. Så att ni får vara med, och för de som inte har gjort det här förut, länken är i beskrivningen, och jag tror att vem som helst kan spela, bara man har ett konto. Jag kan skriva en liten kort så här hur man spelar, och så kör vi helt enkelt. Och medan vi håller på med första rundan här, kan jag berätta lite kort att jag faktiskt har i princip bott i Södertälje, eller jag har haft landställe i Södertälje, så lite koll har jag, fast alltså det är ju inte så imponerande bra koll. Men vi börjar, oj. Åh nej, jag såg ju en station. Det såg ut som att det var Östertälje det där. Fast det är det inte. Okej, vad har vi för stationer? Här är ju sist slutstation. Så jag tror att vi är i, jag kommer bara ihåg att tåget åkte in och så åkte det ut. Däremot har jag för mig att, gud, det var så länge sedan man var här. Där är ju Östertälje. Skulle du kunna vara i Östertälje? Vet ni vad, vi måste faktiskt kolla det här lite mer försiktigt, för att det känns, Östertälje, det känns lite för långt bort. Om vi åker upp för den här gatan då, kommer vi fram till någon station här? Kan det stå på den här busskuren kanske? Östertälje station, Östertälje. Vad är det jag sa? Alltså förlåt, är det inte lite imponerande att jag visste det där? Så helt enkelt måste vi vara typ på den här gatan. Det där är stationen, okej, kanske inte den, men i alla fall den här gatan. Jag skulle säga att vi är typ där. Och så ska vi försöka hitta någon gatunamn här då. Inger världsrekord här kommer slås. Okej, vi har Rennilsvägen. Renn, vad det nu stod. Det där är väl ändå vägen då. Remfrostvägen, okej, vad har vi den då? Remningsvägen, Remfrostvägen. Så vi måste vara där helt enkelt. Och så ser vi vad vi har för hus här då. Och var svängen är egentligen. Så där skulle jag nästan säga att vi är. Vi är lite framför till och med. Här kanske. Har vi någon stig här också? Ja, där måste väl ändå vara stigen. Då kör vi på det. En meter, det är ändå logiskt. Och det gick väldigt fort där i slutet, jag vet det. Men det kändes bara som att det var det enda valet. Så 5 stjärnor. Och så gör vi bara en submit, för jag orkar inte. Då kör vi nästa runda här då. Då har vi hamnat typ på någons trädgård här. Okej, Ronna centrum stod det. Vi ska zooma in på, jag tror att det ligger åt det här hållet. Det är den feelingen jag får i alla fall. Kan ha helt fel. Säkert, det brukar vara så att man har helt fel. Ska vi ta en liten kik på den här sidan också. Där har vi det. Helt fel sida. Okej, så att jag tror att vi är, om jag tänker rätt, så är vi Enhörna leden. Ser vi den lite fort här? Här, då måste det vara den här gatan vi är på. Ronnaskolan, Robert Anbergs. Ja, okej, det har jag hittat. Och då blir nästa fråga, vilken Enhörna leden och Robert? Kan vi vara där jag har lagt den? Nej. Nej, gud, jag missade knappen, jag tänkte väl. Jag måste bara flytta. Jag blev lite, jag måste erkänna, jag trodde att jag hade flyttat, men det hade vi inte alls. Vad står det? Östastigen. En väldigt liten väg. Vi kör en liten snabb timelapse tror jag. Vi skippar den timelapsen helt enkelt. Okej, jag tror att vi är där. Om jag ska vara helt ärlig. Problemet är väl ändå, jag ska se. Det går ju en busstation där. Det måste vara där vi är. Hur många hus har vi? Vi har 1, 2, 3 hus. 1, 2, 3. Jag måste säga, jag tror att vi är där. Och det var vi. 1 meter. Wow. Det här går hur bra som helst ju. 1 meter. 2 gånger i rad. Förra gången var det 2 meter per runda. Nästa runda, wow, en bro. Jag vill säga att det är väldigt lätt det här, men jag blir lite nojig. Men jag tänker att vi bara direkt hoppar in, och så skulle jag säga att vi typ är här. Men jag tycker ändå att vi ska kolla. Det känns lite för lätt. Sydpunkten stod det där. Östra kanalgatan 2. Okej, kan vi se det? Västra kanalgatan står det i och för sig där.
Okej, vi är där. Det är bara jag som är dum i huvudet. Nice, då har vi hittat den också. Nu är frågan var på den här vi är. Vi måste vara ganska centralt på den här bron, skulle jag säga. Man ser ju den här grejen, det där är ju mitten. Så jag skulle säga att vi är typ lite mer på den sidan. Ja, jag tror att vi är lite på den sidan. Vi kör där. Oh, 7 meter, vi var ganska centralt på den här bron egentligen. Gud, hur töntigt kan man... Jag hör att jag låter töntigt, men jag tänker bara köra på det. Okej, nästa runda här. Vi har en stor jävla maxi. Och jag är ganska säker på att det här är... Det ska finnas en biltema. Nej, det ska finnas en fotbollsplan här, kommer jag ihåg. För att jag har varit på den här... Där har vi den ju. Där är den. Jag har varit på den här... Jag har till och med... Nej, jag har inte övningskört här. Men jag har sett folk som har det. Jag vet inte varför jag kommer ihåg det. Men, just det. Det finns en parkering här. Och av någon anledning, så varje gång man kör förbi här, så är det alltid någon som övningskör. Tyvärr inte nu då, men skitsamma. Men jag har varit på den här ICA-butiken, är summan av kardemumman. Jag har tagit upp det för att jag är så jäkla bra på att hitta... Jag tror att det här är rätt i alla fall. Vi måste ju då kolla. För jag... Alltså, det kan också vara på den... Nej, det är på den här sidan. Det måste vara, eller? Maxi, så har vi fotbollsplanen där. Ja, okej. Okay. Jag var på fel sida, men nu när jag ser det, det känns mycket mer logiskt. Det svåra med det här är att hitta returavdelningen. Okej, vi har en rondell där. Det har vi ju där också. Det är bättre att bara köra, tror jag. Det går någon konstig väg. Jag fattar inte riktigt. Det där, det här vägen, eller? Ja, men jag tror att vi nästan säger typ här. Vi säger där. 1 meter. Tack gode gud. Det där, alltså, det kunde ha gått lite hur som helst. Det var så här, jag vet inte. Lite oklart med den här markeringen. Men okej, 1 meter. Då är vi på sista rundan. Och så hamnar vi förstås på en motorväg. Och vi alla vet vad det betyder. Det kommer aldrig gå att få 5000 poäng på den här. Det finns ingen chans. Väster, Södertälje väster. Vi kan i alla fall hitta väster. Är det samma? Jag tror nästan vi är på samma. Kan vi se sektoralarm här? Det var det jag såg direkt. Okej, vi har blomsterlandet. Det kan i alla fall hjälpa. Okej, där har vi blomsterlandet. Det var ju hur lätt som helst att hitta. Det måste vara... Oh, där har vi också någon grön ful byggnad. Det här blir helt enkelt otroligt svårt att hitta. Nobina, Lernia. Där har vi lite... Jag skulle säga att vi är typ här. Men vi ska inte ge upp än. Blomsterlandet har vi där. Okej. Det här blir faktiskt jättesvårt. Där har vi faktiskt något väldigt viktigt. Då måste vi... Det måste vara den där byggnaden. Så nu vet vi i alla fall att det där är den där byggnaden. Så om vi kollar nu då. Det är en stor grön byggnad och sen har vi den här lilla vita. Och det måste ju vara den där. Så, helt enkelt, om vi går tillbaka till start. Så kollar vi över. Så är vi... Jag skulle nästan säga att vi är typ här. Jag vill säga att vi är där. Om det är rätt, då blir jag jävligt förvånad. För att, let me just tell you how hard it is to get a perfect score på en motorväg. För att det är så jäkla små misstag man får göra. Men vi trycker. 2 meter! Alltså förlåt, men det är lite imponerande måste jag faktiskt säga. Det där är helt sjukt. Jag är så jävla nöjd med det där. Även om vi har spelat typ 20 minuter, så titta där. Okej, vi kollar highscore här och så ser vi hur lång tid det tog. 17 minuter, det är ändå, alltså, det är som förra gången. 16 minuter körde vi förra, jag kommer inte ihåg var vi var ens. Ska vi göra det här en gång till och verkligen testa oss? Testa gränserna, kan vi göra det på mindre än 3 minuter? Nej. Men den här gången ska vi faktiskt köra, vi kör en challenge. Och det här är för folk som tänker, jag kan göra det hur lätt som helst. För jag tänker att vi gör så här nu. Per runda. Vi kör 30 sekunder per runda. Det är jättesvårt. Jag vet inte hur fan det här kommer gå. Men vi testar. Och så gör vi en invite friends. Så vi trycker helt enkelt start game. Och så ser vi hur bra det här kommer gå. Vi har en Lidl. Jag vet fan. Kan vi hitta en Lidl väldigt fort? Vore helt amazing. Där har vi en Lidl. Kan vi vara här? Nej, vi är i rondellen. Typ där då. Jag hade ingen aning om vad vi var. Det där var bara jättetur att jag såg Lidl och så tänkte jag... Lidl, tänkte jag. Det var det jag tänkte. Vi kör vidare. Så 5000 på första, det är ändå jävligt bra start. Men jag tror att det går ut för nu. Okej, vi har en bro. Och sen har vi... Är det där arenan? Vi gissar på att det är arenan, men jag tror inte att det är det. Men vi säger att vi är... Jag känner igen det här. Jo, vi är på vägen här. Någonstans på vägen här. Ser ni? Det är nu det blir svårt dock att hitta det här på
30 sekunder. Det blir ingen lätt match. Okej, vi har en sopcentral där. Det är bra att veta. Det här känns inte så centralt. Jag skulle säga att vi är typ samma område som vi var förra gången. Vi ska kolla om vi hittar något väldigt obvious direkt. Okej, vi var 2 kilometer bort. Jag tror inte jag hade kunnat få något bättre än det där faktiskt. För att det där var lite svårt. Okej, vad har vi här då? En bro. Intressant, en bro. Var är vi? Är det inte det här väldigt centralt? Det här känns otroligt centralt. Vi går till centrum. Har vi något torg? Jag skulle säga att torget är väl typ här. Men vi måste hitta var vi är. Okej, så det är så jäkla fort. Jag fattar inte hur man ska hinna. Men vi var i rätt område i alla fall. Vi var i centrum, så det är ju i alla fall bra. Nästa! Okej, Östertälje. Hur lätt som helst. Tejer han och hittar inte. Okej, vi måste hitta exakt var vi är. Där. Eller? Tänker jag fel? Jag vet inte. 100 meter! Det var ganska fel, men jag tycker att det är okej. Jag vet inte. Det var inte så bra kanske. Där har vi det! 18 000 är ändå ganska bra om man kollar att det tog 2 minuter och 30 sekunder. Tack för att ni har sett den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Lite lugnare. Jag har byggt hela det här området idag och det tog så jäkla lång tid. Och nu är klockan 23.50 så att det blev lite senare och jag är lite tröttare. Men jag hoppas vi ses nästa video. Gilla, kommentera, gilla. Alltså det är tydligen jättebra att gilla. Och det är bara, det känns bara bra när ni gillar. Så gilla, det är målet. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då!